Ja. Fan, jag vill inte. Du är en vuxen människa, du kan ringa ett fucking samtal. Ja, hej, Amanda heter jag. Jag hade tid. Välkommen till Brittsarvets barnmorskemottagning. Tala efter tonsignalen. Jag heter Amanda Korsanski. Jag skulle vilja avboka min cellprovtagning som jag hade den 4 december 13:30. Hej, välkomna tillbaka till Torä-kanalen. Jag börjar med att säga det här nu på en gång, att har ni någonting som ni skulle vilja att jag pratar om i morgondagens avsnitt, så kan ni kommentera det i kommentarerna. Så välj en kommentar till imorgon. Med det sagt så tycker jag att vi tar och öppnar den 4:e luckan. Har ni chokladkalendrar, ta fram dem, för nu är det dags. Ska vi se här. Här. Den vanliga standard Kinder. Alltså det är bästa starten på morgonen, för att jag spelar in det här på morgonen. Det är kväll för er nu, men jag går upp fett tidigt varje morgon för att göra de här videorna, okej? Okay? Idag har jag fått in en kommentar som lyder: kan inte du gå igenom olika årets julklapp några år tillbaks fram till det här året och säg vad du tycker om det? Och snacka lite om allmänna tips kanske. Och den här kommentaren kommer ju från Alexandra Sandarum. De som vet, de vet. Absolut, Alexandra. Det låter faktiskt som en väldigt bra idé. För ni vet ju att varje år så kommer det en årets julklapp. Alltså den där manicken eller saken eller vad det nu är, som antingen är väldigt populär just det året, eller så blir årets julklapp någonting som faktiskt är väldigt smart, någonting bra att ha, eller så blir årets julklapp någonting som passar väldigt bra just i tiden, just då. Och jag har en lista här framför mig på årets julklapp från 1995. Året som jag föddes. Jag tänker det kan vara kul faktiskt för min del att se vad som var årets julklapp när jag föddes. Och inse hur gammal jag är. För årets julklapp, året jag föddes, vet ni vad det var? CD-skivan. Hör ni hur gammal jag är? Att när jag föddes, då var CD-skivan årets julklapp. Det var det hippaste man kunde köpa till någon. En CD-skiva. Det var jävligt bra att inte jag föddes året innan, 1994, för då var årets julklapp mobiltelefonen. Så gammal är jag inte, fast det är typ minst lika illa med CD-skivan. Vi går raskt vidare till 1996. Då var jag ett år gammal, och årets julklapp då, det var internetpaketet. 1996 var det bästa man kunde köpa till någon, internet. Fan vad sjukt. Okej, det här är bästa årets julklapp någonsin. År 1997, då var Tamagotchi årets julklapp. Och är man född, när jag är född, då vet man att alla barn hade en Tamagotchi. Jag älskade min Tamagotchi, fast den dog. RIP. 1998. Då var årets julklapp dataspelet. Man märker ju att man börjar komma någonstans här i teknologin, att årets julklapp är dataspelet. Alltså det är det här, det nya, fräschaste, nytänkande, senaste på marknaden. Dataspel. Året efter det, 1999, då var årets julklapp boken. Någonting som inte är tekniskt i alla fall. Alltså att köpa en bok, det var årets julklapp. Kul. År 2000, kanske något mer tekniskt? Jajamän, då var DVD-spelaren årets julklapp. Här var jag 5 år gammal och vi hade fortfarande inte DVD-spelare utan vi hade VHS. Det var kul, jag satt alltid och kollade på mina små filmer på min VHS-spelare. Jag hade en egen VHS-spelare. Så att nej, en DVD-spelare i årets julklapp fick jag då inte. Nu går vi över till år 2001 och kan det vara något mer tekniskt som var årets julklapp här? Nej, faktiskt inte. Det här året så var verktyget årets julklapp. Så då skulle man alltså köpa hammare och spik och sågar och grejer till sina nära och kära. Lite skumt kanske. Året efter det, alltså år 2002, då var kokboken årets julklapp. Och det tycker jag faktiskt är ganska bra. Alltså det är en faktiskt rolig julklapp. Jag skulle bli glad om jag fick en kokbok, tror jag. Jag kan behöva det för att jag kan inte laga mat. Nu då, år 2003. Det var faktiskt året som min lilla syster föddes. Och årets julklapp var en väldigt rolig sak det här året. Alltså, mössan.
Yay! Ingen vill ha en mössa i julklapp. Visst, alltså jag gillar ju mössor, men det är inte så att det är verkligen det bästa någonsin, så att jag verkligen, verkligen har en mössa i julklapp. Alltså. Okej, nu är det 2004 och man märker verkligen vilken teknisk utvecklande tid vi lever i, för att det här året så var platt-tvn årets julklapp. Här var platt-tvn det senaste nya trendiga 2004 och då var jag 9 år gammal. År 2005, då var det pokerset man skulle köpa till sina nära och kära. Lite tråkigt tycker jag som inte spelar poker, men ja. Nu är det 2006 och det här året så har ljudboken tagit plats som årets julklapp. Också så här tekniskt utvecklande, alltså man märker verkligen att från att jag föddes, CD-skivan, nu är det 2006, ljudboken. Man kan ju bara undra vart det här kommer leda till. Jo, för att 2007, vet ni vad årets julklapp var då? GPS-mottagaren. Kul att få en GPS-mottagare i julklapp. Tack så mycket, jag har alltid önskat mig en GPS. År 2008, då märkte folk att oj, tekniken har tagit över våra liv. Så att de var tvungna att ändra lite på det här mönstret som har varit nu i flera år. Så att årets julklapp 2008, det var en upplevelse. Här så börjar jag faktiskt komma ihåg den här årets julklapp-grejen. För att jag var 13 år här. Och en upplevelse i julklapp fick jag inte. Jag fick ett sten. Nästföljande år, 2009, då var faktiskt spikmattan årets julklapp. Och jag kommer faktiskt ihåg att jag köpte den här till min mamma då, för att hon tycker det är avslappnande med spikmattor av den anledningen. Jag kan verkligen se alla Sveriges familjer sitta på julafton och typ skrika för att alla gör illa sig på sina presenter. Och sen då, år 2010, då kom vi tillbaks till det här tekniska igen, för då var surfplattan årets julklapp. Det är väl kanske lite kul sådär, men jag tycker att det är konstigt att man har så himla dyra saker i årets julklapp. För att årets julklapp ska väl passa alla slags personer med olika slags inkomst. Och jag har aldrig haft råd att köpa en surfplatta liksom. För att då under den här tiden, då var ju surfplattor jättedyra, för det var ju typ det nyaste då. Det är ju typ som att köpa den nyaste iPhone nu, alltså det har ju folk inte råd med. Sen så vet jag inte om man vill köpa årets julklapp egentligen. Alltså för att, jag vet inte hur hypat det är, för att jag brukar bara höra vad årets julklapp är. Så bara, jaha, ja men vad kul. Men jag brukar inte känna mig tvungen att jag måste köpa årets julklapp liksom. Fast jag vet inte, det kanske är hypat. Folk kanske går efter årets julklapp. Så då tycker jag att det är lite synd att de ibland har så pass dyra årets julklapp. Hur många gånger i den här videon säger jag årets julklapp? Vi går vidare till 2011. Och det här var året som jag började gymnasiet faktiskt. Och det året så var matkassen årets julklapp. Lite konstigt kanske att mat är en bra julklapp. Eller det är fan fett bra julklapp. Men vill inte ha mat. Och så har vi året 2012. Och då var hörlurarna årets julklapp. Alltså jag vet inte hur diskussionen går när man ska sitta och komma fram till vad årets julklapp ska bli, och så diskuterar man och så kommer fram till att i år ska man ge hörlurar. Jag säger inte att det är dåligt, utan det är så här, hur kommer man fram till det? Och så har vi år 2013 och då skulle man alltså köpa en råsaftcentrifug. Mamma, jag önskar mig en råsaftcentrifug. Kan du ge mig en råsaftcentrifug? Ja, år 2014 då var det aktivitetsarmbandet som var årets julklapp. Jag har ingenting att säga om det. Och sen 2015 då skulle man köpa en robotdammsugare till sina vänner. Det kanske man inte gör till sina vänner, men till sin mamma eller pappa. Jag skulle faktiskt vilja ha en robotdammsugare, för att jag dammsuger aldrig. Vem dammsuger ens? Det är tråkigt. Och du slösar på el. Och det är ansträngande. Och det låter i öronen. Man får huvudvärk. Det går åt mycket tid. Och det är inte sexigt. Ni hör ju, det är ju helt förfärligt att dammsuga. Man skulle ju faktiskt vilja ha en robotdammsugare. I alla fall, år 2016 då var det VR-glasögon som man skulle köpa. Och jag har testat såna typ 2 gånger i mitt liv och det är liksom, det är helt orimligt! Det är helt sjukt! För att jag blir så jävla fascinerad av VR-glasögon, för att alltså en hel ny värld öppnas. Alltså jag tycker typ att det är den häftigaste uppfinningen som någonsin har gjorts. Så jag förstår faktiskt att det var årets julklapp. Och nu har vi faktiskt kommit fram till förra året, vilket var 2017. Och då skulle man köpa en fucking elcykel. Alltså visst, elcyklar är väl fett coola kanske. Eller? Jag tycker inte att det var en bra årets julklapp. Hur fan ska man slå in en cykel
Man måste ju tänka praktiskt liksom. Men nu då, 2018. Årets julklapp, om ni inte visste det, så är det det återvunna plagget. Det tycker jag faktiskt är en väldigt bra julklapp. Om man tänker ekonomimässigt. Alla kommer ha råd att köpa den här julklappen. Det är bra för miljön. Det är nytänkande tycker jag. Om man jämför med alla andra julklappar liksom så här. Cykel. Så jag tycker faktiskt att det återvunna plagget i år, det är faktiskt en väldigt bra julklapp. Nu tänker inte jag säga årets julklapp något mer i hela mitt liv. Ni får inte glömma bort att kommentera någonting här nere som ni vill att jag ska prata om i morgondagens avsnitt. Men annars, om ni tyckte att det här avsnittet var lite bra, så får ni jättegärna gilla, kommentera, prenumerera, trycka på ringklockan. Och så hörs vi i nästa video. Tode!